Hej och välkomna till en helt ny video här på vår kanal. Idag ska jag spela med Melvin. Om ni inte vet vem det är så är det... Jag vet inte om jag har sagt vem det är, men det jag kanske har sagt. Hallå. Eller kan du kicka honom? Varför ska du kicka mig? Jag är inte en sportlig liksom. Men vi landar där. Inte. Okej. Kicka inte mig. Kicka inte. Var det? Han sa kicka inte, men så kickar. Alltså det där kisten där. Jag får alltid. Melvin, visst får jag alltid något från den där kistan. Om ni inte vet vem Melvin är så är det liksom vår andra axel. Jag har många axel. Jag fick en grön tag. Inte epic den här gången. Jag är bara till privat så att vi inte kan. Ja, men jag har epic pump. Epic? Ja, just det. Jag behöver inte ens tag. Jag tror att köpa den. Nu tror du kan upgrade också. Ja, jag kan. Jag har 3000 guld. Jag måste vara ärlig för den här så att det är fett nice att landa på. Ja. Här. Om Proff skulle köra ett game skulle de väl säkert landa. Ja. Alla Proff älskar ju Proff. För när Charge fanns så ville ingen ha Charge för att de behövde skjutas direkt. Den var ju ens inte bra. Det var inte bra, den var ju bäst. Men det var jättemånga som tyckte att det var bra. Eller alltså många tyckte att den var dålig, många tyckte att den var, alltså vissa tyckte att den var bra. Jag var en av dem som tyckte att den var bra. Eller inte, alltså, det är inte bra i game, men creep. Oh fuck. Om ni inte har sett våra andra videor så gå och kolla på dem. Ja. Like och subscribe. Men har ni sett vår video där vi typ vlog video? Alltså, jag kollade på en video. Vänta, vad hände? Där, du vet när jag körde med Kalle? Med Ray, han, jag tror att han la en video där det var han, du och Kalle. Det var 28 minuter och 33 sekunder. Ja men nej, det var inte Ray han också. Det var bara vi. Ja, för det stod... Ja, okej. Okay. I beskrivningen kanske det stod Rayhan. Ja, okej. Okay. För att han var... Har du sett den där vlog-videon typ? Alltså, den var ganska cringe. Men det jag tänkte säga innan var att en kille, han dog av fall damage. Här. Va? Jag bara kollade i chatten. Jag hörde en kille som bara dog. Så jag bara, va? Och så kollade jag i chatten och så stod det fall damage. Alltså, vi är lite långt ifrån varandra. Ja, men det är lugnt. Jag har en sån här. Vem? Ja, jag. Jag har en ord. Ja, jag tar den här infantry rifle. Fucking hell. Ta slöjtbotten. Vad, hajrar du den där snubben? Ja, jag råkar. Jag vet inte, jag läste inte så jag var trött på någon knapp. Jag bara... Om ni inte har vetat det här så, typ alla vet det här, men alltså det är typ någon slags bug att man bara är och så. Och jag vet inte varför den finns, men nej, det är folk där, det är, de byggde precis. Vart? Där. Jag har inte sett honom, jag ser honom, han är där. Här är en kaffär. 188 och kaffär. Bredvid dig kommer det komma en snubbe. Den där killen, alltså det är en
båt här. Ska du inte ha det? Ja, men du kan ta om du vill. Är det där? Botten? Söder? Vad sa du? Nej, här kan man köpa så här slurp. Mythic Exotica. Vad sa jag? Mythic Exotica. Du måste kolla på den där vloggvideon. Alltså jag failade när jag skulle prata. Så att Rayhan tog in värsta roliga ansiktet. Om ni inte har sett den. Om ni inte har sett den så gå och kolla på den. Den är jätterolig. Och preach. Jag hittar den där vanlig shit och skojar. Ta den om du vill ha. Ta din ARS sen. Asså. Jag hamnar i trä. Hur ska jag komma ner? Wee, jag kommer där. Jag tog prick, jag tog 70 fall. Lär. Melvin, tack så mycket för 70 fall. Nej, sorry, det var inte min råd. Nej, men alltså tack för gratis 70 fall. Men det är alltid nice med gratis. Jaha. Alltså, har du mycket med? Nej. Jag har ganska mycket. Jag bara 100. Ja, det här trädet kommer jag bli mycket. Kan jag edita lite? Vad fint. För det är jag kan göra. Även om jag köper PS4 så kan jag göra Invisible. Nej. Jo, för en gång jag gjorde det när jag körde och köpte Lar. Och jag var snabb där. Nej. Gjorde när jag körde med Leo där. Jag tror inte på det. Men det är, man behöver, alltså, de säger. Jävla YouTuber säger att man inte behöver vara snabb. Jag vet inte varför. Men... man måste inte, man måste bara hålla den på 1-2-5. Ja. Men så det är ganska... nej. Det här kanske blir en lång video, men för jag kommer ändå klippa den. Jag kommer klippa bort lite. Vi kör det här och ett till game så att den inte blir för. Vad sa du? Vi kör den här och ett till game för det, så att den inte blir för. För vi dör inte så. Vi är, annars dör jag ju. Jag, när jag kör med andra själv så dör jag ju direkt. Så att jag har några games. Men nu har vi ju tur och överlever. Oj, bara kolla nästa cirkel. Oj. Vad ska vi göra? Fuck. Alltså, vi måste dra direkt. Visst, har du sett den där också? Där, när Dennis och Kerej han spenderar 17 minuter. I ett badrum. Vad sa du? De spenderar 17 minuter i ett badrum. Fast hans... vem? Rayhan Dennis. Fast han stavar spenderar lite fel. Han skrev spensera. Har du... ah, nej, jag fick... vad gör? Alltså, var den där vloggvideon typ som man skulle kunna säga. Den, alltså det vi filmade flera stycken clips och sen bara redigera ihop. Så du? Vi filmade flera olika clips och sen tog vi in dem, redigerade vi in dem i och varför står det? Ja. Oj. Kan du sluta andas mycket?
Hallå. Mm. Kan du sluta andas mycket? Edita något som... Kolla, Melvin, kolla, jag kan edita något som inte finns. Okej, vi har 0 kills, vilket är ganska... har du något? Jag har 2 kills. Nej. Jo, det har jag. Jag fick ju 2 personer. Ja, just det. Jo, faktiskt. Alltså, det är raptorer. Det är raptorer. Jävlar, det brinner här borta. Ah, slå inte mig. Vad har jag gjort dig? Kanske skjutit dig 300 gånger, men... Ta en bilen. Tack. Den där jag tänkte bilen, du kom bara framför mig. Ja. Nej, alltså, vi måste dra in i cirkeln. Och jag vet, men alltså vår bot kommer dö. Tänkte. Alltså det är tjej i min klass. De skriver, såhär på Snap. De skriver i en timme, alltså. Nej, YouTube-videon kan ju bli lång. Kan vara. Kan bli lång, för den här matchen känns som... Vill jag fatta att när ni blir stora så får ni där 10 miljoner prenumeranter. Man bara, abba. Men ni vet att alltså, ni kommer få såna här... Ni vet att YouTube när du får 1 miljon, 2 miljoner där. Då får de så här... Vad heter det? Får de vadå? Tavlor, såna här tavlor. Mm-hmm. Alltså får de dem, och... Den där Rehan vill nog... Vad var det typ? Jag tror det var... Du vet att några får så här plakat, när man fattar det. Ja, men... Jag, Rehan vill nog 1000 subscribers så att vi kan få en supporter creator pro. Det är också mest för att, eller han vill mest för att han vill lägga ut sina maps, han har gjort creative. Det var roligt ut med. Men om man har en supporter creative code kan man lägga ut ut så här maps man har gjort själv. Alltså vart är alla? Jag vet inte, jag hörde några reboot. Jag vet inte vad. Jag tror de var här. Ja. Alltså, ja, den där videon där jag och Kalle körde, vi hade värsta tur. Varför det? Vi hittade 6 stycken epic vapen. Vi hittade 6 stycken epic vapen så här på marken. Mm. Och sen upgradeade vi några stycken. Så att båda hade så här. Nice. Alltså, what the fuck? What the där? Vad gör han här? Tack så mycket. Oh. Vad är det där? Jag firar till stammen kommer. Ey, Liam! Ey, det är exotiskt! Nice, andra ut. Nej, Mythic menar jag. Ja. Jag tar. Ja. Det är Rats Explosive. Jag vet. Jag har haft det flera. Alltså, det är plebs vi möter. Alltså, jag har 10 ping. Ja, jag lärar inte också. Mm. Har du SMG? Ja. Vill du ha alla mina skott? Jag har full med skott. Okej. Okay. Har inte så, 500. Men, Det är folk som springer. Va? Vart? Ja, alltså. Men
har glömt att säga det här, men gå och kolla vår andra kusins kanal. Den heter Benjamin Bajra. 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 Jag ska inte uttala det. Benjamin Bajra. Kolla på hans kanal. Han gör videos. Alltså Benjamin Bajra. Ja, Benjamin. Stort Bia, tror jag. Ja, det är folk bakom oss. Vart? Där borta. Ah! Ja. Han träffar mig nu. Okej, 89 på en. Ah, det är på sidan också. Har du heal? Ja, bara lite mer. Åh, jävla han är vitt. Alltså, varför du teamar de här, eller vad gör de? Fan, helvete! Jag tar skit mycket! Men akta så att du inte dör. Mitt åtta! Okej. Mitt. Finisha. Åh, då. Det är folk, det är flera folk där borta. Epic sån här. Epic, vet du. Epic. Jag har 32 sån där mechanical grejer. Nice. Jag har 9, men alltså. Alltså skojar du vad de ska. Kan du hjälpa mig? Haha, Epic, jag tar det. Åh jävlar. Nej. Jag håller en minus. Jag måste ta med det, för jag är 20 uppe. Jag drar på push. Stormen kommer, bara så. Ja, du är inte tjocka. Han träffade. Va? Vi glömde på mig. Va? Fan. Jag är sjuk in. Ja. Hallå, jag kanske inte klipper det här faktiskt. Jag ska försöka. Shit alltså. Hur satt du inte han rakt face? Jag vet inte. Men alltså, fan, så. Åh, hjälp mig. Skjut in en sån, det är bra. Melvin the bush cat. Ha, han kastade en bit i mig. Ta biggen, vad gör du? Jag tror jag vet varför. Han bitar dig så att du skulle gå ut i busken. Ta då! Hoppas det är bort det. Men alltså fan. Och där var videon slut. Hoppas ni gillar den. Hejdå!